Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv, där Annika har en fantastisk fest som går fruktansvärt bra. Det är bara det att det dör lite folk utanför hela tiden eftersom de är ute och joggar. Det är livsfarligt när det är så här kallt ute, och det som är mest livsfarligt med det är att simmarna inte bryr sig om att det är livsfarligt. Utan de ställer sig så här och gråter istället för att gå in. Så det kan ju bli ett problem, kan jag känna. Annika är den enda som är normal och är här inne och lagar tack och gryta. Väldigt normalt. Sen gick hon ut igen. Ja, och trevligt. Jag tänkte ju att hon skulle ha ett jättebra tillfälle att prata med massa folk. Tydligen inte då. Ja, jag tycker nog att kanske att man inte ska vara immun mot kyla och sådär. Men när man gör vissa saker, alltså simma borde ju bry sig mindre om andra simmar som de inte känner. Kolla här, de står och gråter över någon stackare. Den här killen, han kommer ju också dö, men jag vet inte vem han är. Så det gör inget. För alla som är ute och joggar, de dör. Så är det bara. Är man hurtig så är det kört sen. Så det kanske bara märks nu i början. Sen så finns det inga hurtiga simmar kvar, vet du. Och då är det okej. Så ska vi få simmar att äta samtidigt. Och det kan vi ju göra genom att säga, nej, vi kan inte kalla till lunch. Eller kalla till, nej, det var ju tråkigt. Men okej, medan ingen håller på och dör så ska vi ta och köpa tebryggare. Kolla, Annika is getting better at using Simstagram and will now post higher quality content which will attract more followers. She also unlocked new Simstagram interactions. Då får vi kolla snart vad det kan vara för något. Vad är det här? En liten hamster. Vi ska inte ha den. Tefat. Teleskop. Nähä. Vad heter det då? Kanske det finns i köks... attiraljer här någonstans. Är det här en tebryggare? Nej, espresso. Personlig bryggare från Temagi. Är det en som vi behöver ha? Vi ställer den här. Det blir jättebra. Då ska vi se. Hon vill alltså brygga kycklingvingste. Brygg en kanna. Ja, det finns ju inte det. Hur ska jag lyckas med det här nu då? Brygg kycklingvingste. Jag får googla. I will be back. Okej, jag hittade att man ska kunna göra en buffalo wing tea. Så det kanske finns här. Verklig tungbira. Kycklingvingste. Gud vad konstigt att det står brygg. Men alltså, jag borde ju ha förstått det när det var den här symbolen. Men jag fattade inte det. Nu har vi en tebryggare, varför inte? Vi kan ju brygga en kanna te. Kryddad kolsyrad äppeljuice. Vad spännande. När vi ändå är i farten. Och så ska de spela spel. Annika har väl inga spel. Varför får man sånt där som man måste köpa grejer för att klara av? I don't like it. Nu kommer folk och käkar i alla fall. Då kanske de inte dör. Det är liksom ett stort problem. Varför kan du inte gå och göra te för? What? Blanda drink. Går inte det? Jaha, nej, det går inte för att den här snubben vill minsann stå och göra sitt jobb av någon anledning. Det var ju konstigt. Kalla till bords. Sådär. Annika, du vill också äta. Sluta stå där och glo på tebryggaren. Hallå. Folk får ta te om de vill ha. Sådär, ja. Kajsa är ett matvrak till husdjur. Matvrak gillar att äta mycket. Väldigt slafsigt. Jaha. Ja, titta. Det var spruta mat om lilla Kajsa när hon käkar, vet du. Här. Just det. Vad är det Annika kan göra nu då? Vi kan kolla hur FaceTime with. Vem då? Coolt. Okej, men sen får du liksom umgås med folk här. Hallå. Så att vi kan sälja droger till dem. Och sen så vill jag kolla ifall jag kunde... Jag känner att jag är liksom lite grann så här all over the place. Men vad ska man göra? Jaha, Annikas pengar är tydligen slut. Så kan det gå. Det gör ingenting. Annika är snart kompis med någon. Jag har aldrig sett att man kan göra FaceTime förut. Jag tror att det kan vara nytt, eventuellt. Här kan man se alla Annikas egenskaper som jag tydligen har tagit fram. Hon är tydligen en jättebra historieberättare. Det hade jag glömt att jag hade gett henne. Så kan det gå.
Rinkashalbow. Hej, hej! Alltså, och så gör du det runt den här stackars killen. Ja, ja. Emery. Tala lyriskt om favoritsångare. Och han är vi ju kompis med, så han kan få köpa lite droger. Det blir bra det, ska du se. Det här blir en lukrativ fest. Även fast Annika har gjort slut på alla sina pengar genom att... Ja. Vad ska man göra? Nu är hon trött igen. Oj, oj, oj. Alla möjliga problem. Annikas kö är full. Hon hade ju bara 3 handlingar där i. Oh well. Föreslår galen plan för den här snubben. Så där ja, då har vi tjänat lite pengar. Då kan vi ju kolla ifall det går att spä ut ytterligare. För då känner vi ännu mer pengar. Men jag är lite skeptisk till att inte det går. Det är ju redan utspätt liksom. Annika saknar... Ja just det, hon kan bara göra det på high quality. Men vi sparar den till en annan gång. Nu ska vi se. Hej, den står här i sin fantastiska dräkt. Hallå, huvudmål. Prata om dräkter med gäster. Det måste vi göra liksom först och främst. Kom igen, vänlig. Hur gör man det då? Berömd dräkt. Gör det på liksom alla då. Så får vi se om jag hittar det. Berömd dräkt. Han har klätt ut sig till fängelsekund. Ja. Går det bra eller? Nej, det gör ju inte det. Jag tar ju berömd dräkt. Varför händer ingenting? Alltså, är det någonting annat man borde ta? Ja, men nu verkar det funka. Nu kommer inte jag ihåg vilka jag har gjort det på. Det här är ju jättebra. Men vi får väl liksom bara så här, köra på här och se hur det går. Vi försöker hinna berömma dräkten på 10 stycken av dem, se om vi lyckas. Men varför kan det inte liksom bara lite mer lättillgängligt, kan jag undra. Jag tror inte det här kommer gå. Man kan alltid försöka. Vi ska se. Beröm dräkt. Hallå. Där. Hayes Duckworth adopterades av hushållet Whittaker för att Bella Duckworth dog. Hon var väl också ute och joggade då, kan man tänka sig. Ja, det här gick inte så bra. Oj, han får väl... Ja, drick lite Annika. Kolla, nu är Annika jätteledsen av all död och förintelse som händer när det är vinter. Men då får du beställa en drink så att han... Blanda rätt drink. Beställ drink. Kycklingvingste. Nu vill Theon komma över och köpa lite kokain. Ja, det går bra. Gnäll om problem istället. Det är så svårt att ha fest, vet du. Så himla krångligt. Så, vart tog... Här kom Theon gående. Undrar om det är honom hon vill bli tillsammans med. Det kanske det är. Vem vet? Han sätter igång och diskade. Alltså, han är så snäll när han är här. Han fixar och donar. Inkognitomaskeraden misslyckades. Ja, det gick inte så bra där. Det var ju tråkigt. Annika försöker styra upp saker genom att dricka väldigt mycket. Det är inte som att styra upp en fest, Annika. Vad ser du vet. Men här kom det någon trevlig i alla fall. Ja. Men nu när ändå folk är här kan man ju försöka bli kompis med dem. Be om råd, vet jag. Och sådär. Nu har hon ju inte mer knark att sälja. Oj, och, det är söndag ska jag be att få tala om. Och den här har vi inte uppdaterat sen på lördagen. Så det måste vi göra. Bessies status här är vän och ingenting annat. Okej. Okay. Så det är 5% ränta på det här förskräckliga lånet. Och det är jättemycket. Nu är det söndag. Och det blir 68 000 simoleon som vi är skyldiga den här Bessie, och då kan vi ju konstatera att om vi betalar tillbaka typ mindre än 3000 idag så behöver vi inte göra en sån här elak handling. För jag glömde bort den regeln, alltså hur den fungerade. Vi behöver inte göra det varje gång vi betalar eller ger henne pengar, utan bara när vi ger henne mer än vad dagens ränta var. Oj, varför var han sur nu då? Du flyger och förstör miljön, eller vadå? Japp, nu blev det fullt av gravar här bak. Ja, vad säger man? Så blir det ibland, helt enkelt. Klaga på molnigt väder, gör det du. Och sen... Kan vi inte... Annika är för ledsen för att be honom bli pojkvän. Hur går det, Idun? Det verkar som att allting ramlar. Jag vet, för jag får kissa någonting. Ja, men gå och kissa du. Men jag...
Ja, jag hjälper dig, vänta. Så där ja. Var var jag någonstans? inte Idun. Annika är alldeles för ledsen för att be sig om bli pojkvän, så han får väl liksom styra det själv eller sådär, inte vet jag. Om hon dricker lite mer så kanske det löser sig, vem vet. Annika har ju två glas i händerna. för det verkar fungera bra. Slipad ursäkt. Ja, för att hon har tydligen gjort Emery arg här på något sätt. Jag förstår inte varför han blev sur på henne, men någonting Annika gjorde föll honom inte i smaken helt enkelt. Oh, by the way, kan jag göra så här nu? För nu tycker jag att hon har ju inte rätt smink på sig. Så kan jag nu gå in här och ta dresser, klistra in makeup. Ja, det gick bra. Men då fick hon inte sina ögonfransar. Men man kan inte få allt här i livet. Det ser i alla fall lite bättre ut. Så där. Sen att vi har gått hela festen som nu är slut utan att göra det där, det är liksom en annan femma på något sätt. Alltså den här bilden. Det är liksom lite ikonisk för Annika. Hon är klädd som clown, står och snackar med en snygg kille, håller två drinkar i händerna för att varför inte liksom? Jag bara känner att det är fint Annika. Vad ska du göra nu? Vad gjorde hon nu? Hon bara, hund, gå iväg och gör något. Ja, inte vet jag. Tröstande kram. Ja, kan man bli tröstad av Wolfsingen kanske? Hon är ledsen. Kan jag fråga henne vad det är för fel? Nej, det går inte. Men hur gör man? Släpp ut. Skicka ut hunden så att den kan sköta sig själv ett tag. Okej. Okay. Det är ju praktiskt. Men Annika är liksom upptagen så här. Alltså, gör hundgrejer nu Annika. Kom igen. Jag håller i två drinkar. Hur ska jag klara av att klöma min hund egentligen? Ja, men du får väl ställa ner eller sätta in den i fickan eller någonting. Jag vet inte. Då var hon genast såhär, jag behöver ju en drink. Ja, men en sak i taget Annika. Sådär ja. Blev du gladare av det Annika? Kanske? Kanske lite? Kommer hon vara ledsen i två dagar för att ha förlorat en vän? Okej. Okay. Ja, det är ju lite så här Annikas signum att vara ledsen liksom. Se vad som händer. Ja, gör du det. Drick den här drinken. Men jag tycker så här, ta lite av det här teet nu när du ändå har bryggt det då, när jag missförstod vad det var man skulle göra. Det är ju inte så lätt för mig som är svensk, som jag brukar säga. Ingen brukar förstå vad jag menar, men ja. Hur ska vi göra det här nu då? Ja, vem vet. Det är väldigt kallt och molnigt fortfarande. Jag kollar så här med jämna mellanrum ifall det har ändrat sig. Vem vet. Ja du får väl liksom göra annat då som kanske kan göra dig liksom gladare. Nu har du ju Theon här, så varför inte utnyttja sig av det? Ska vi göra så här förresten, att vi bjuder hit Bessie. Jag vet inte om vi ska betala tillbaka. Det känns lite så här hopplöst. Men vi kan köpa mer knark. Så vi kan liksom... Så jag vet inte hur det kommer gå med det här lånet egentligen. För att det är... Jag känner att vi inte kommer någon vart med det. Och Annika börjar känna så här, att det är bättre att behålla pengarna än att ge dem till Bessie hela tiden. För det händer ju ändå ingenting liksom. Så att, men du kanske ska byta kläder nu kanske, eventuellt. Byt klädstil, det där, så. Va? Varför får man så där att hon inte kan göra saker egentligen? Jag förstår inte. Nu måste ju göra om det där. Är det så här, ja. Det är mitt i natten Annika, du kan inte... Du kan liksom inte... Ja, men nu är hon självsäker istället. Så nu går det ju. Oj, nu blev det right on titan här. Vad händer? Ja, vem vet vad som händer? Jag vet inte. Hon är ju sugen på att ha en pojkvän. Och den här Theon, hon har ju varit sugen på honom typ forever. Frågan om hon vill bli pojkvän. Och sen går du och rensar luggfiltret. För det är det romantiskaste man kan göra. Så där ja. Theon blev just pojkvän till Annika och sen sa han så här:
Ja, det är klart att jag vill vara tillsammans med dig, Annika, men nu ska jag gå hem. Hej då. Så, ja, men det var väl ett trevligt slut på det här avsnittet, tycker ni inte det? Och ja, här står nu Annika och är hiskligt trött. Men hon har fått en ny pojkvän och är självsäker och glad från att ha fått en ny relation. Och tänker då dricka kaffe mitt i natten. Ja, men det blir väl en alldeles utmärkt idé, Annika. Gör det du. Och sen kan du verifiera den här artefakten då när du ändå inte tänkte gå och lägga dig. Vad händer nu? Adoption klart. Barnhemmet har nöjet att presentera Alexander Falk. Vadå? Vad hände? Jag gjorde ingenting. Okej. Okej. Alltså, jag fattar inte. Kommer... Va? Jag förstår inte. Vad hände? Alexander Sundin adopteras av Nia Spök tillsammans med sin partner Megan Spök. Ja, då ska han väl heta Spök. Men varför fick jag välja vad han skulle heta? Jag har gjort någon inställning, helt klart. Eller glömt att ändra på någon inställning. Vem vet? Vigde Emma Scrimger med Olly Sundin. Ja, nu har han gift sig minsann. Det var ju spännande. Okej. Okay. Det var ju intressant. Jag kom alldeles av mig. Så att tills nästa gång vi ses så får ni ha det så jättebra så länge. Hej då!